Idag tack för att försöka undvika att tulpanlökarna blir uppätna av djur. Välkommen till Trädgårdshack som Gardener. Ja, det råkade bli några lökar till. Men det var bara för att jag ville att sophämtarna skulle ha något vackert att titta på. Inte bara sopor. Så, de ska plantera här. Och då vill jag undvika att rådjuren och sorken äter upp det. För här går det förbi mycket rådjur och det finns sork här bak. Och då fick jag några tips från en som odlar tulpanlökar. Det första tipset, lite äckligt, människohår. Det här gillar inte sorkarna tydligen. De har använt det i sina odlingar och det har funkat väldigt bra. Så ner med lite hår. Och en annan grej som rådjur inte gillar, det är vitlök. Så, jag kastar i ett par vitlöksklyftor också. Kanske det växer upp. Och sen det sista, det är fårull. Det gillar tydligen inte rådjuren heller. Och det ska vara någonting med att de delar samma typ av parasiter. Så om rådjuren känner doften av får, då passar de sig lite för de vill undvika för de här parasiterna. Det här ska man såklart lägga till på våren när de har kommit upp så att den liksom fortfarande är färskt och luktar mycket. Jag trycker i lite här nere under jorden också. Det kanske funkar, vem vet. Vad har du för tips på saker som skrämmer bort sork och rådjur? Dela gärna i kommentarerna. Lycka till!